Hallå hallå allihopa, Joker94 här och tillbaka med en ny del av det här roliga Batman-spelet. Det här ska bli jättekul att spela nu och hoppas ni tycker detsamma, för att nu jäklar, nu kör vi! Vi ser här. Nu har jag i alla fall ändrat om min klass. Det är bakom kulisserna. Det dör jag nästan. Oj, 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 oj. 50 damage. Fan. Det är inte bra. Ja, var 50 där bredvid. Konstigt. Lite lustigt. Fan. Nej, det funkar ju så här. Det är i alla fall, det här är ju en live-kommentar som ni vet. Nu har de inte jag snackar i efter. Men det här är faktiskt en live-kommentar. Det är lite hejsa svejsan. Fan inte. Sovar, man skulle hoppa med den, jag glömde. Fan vad man glömmer saker. Sen är det för att det ska bli disconnect också. Ja, jag filmar. Där fick jag en kill. Kom då. Oj, oj, oj. Det får gå jävligt bra nu i alla fall att spela in. Jäkligt bra. I alla fall. Hoppas att ljudet i alla fall bättre på micken nu. Det har varit lite struligt med det. Och det är svårt, det är ett nytt spel och man ska veta hur ljudet ska vara och allting. Så ni hör vad jag säger. Annars är det bra med mig, det är helt okej. Ja. Och alltså förra filmen såg ni inte så mycket av spelet, så då såg ni mest i lobby i alla fall. Men det är så när man spelar den första gången på det här, så blir det lite halvdant. Nu jävla kan jag hoppa. Jag hoppar långs. Kastar någonting. Vad fan, nu fick jag någon träff på mig här. Fan, jag är sniper alltså. Jag gillar den nya klassen. Jag kanske ska fixa det här med hoppgren. Det verkar lite här roligt. Jag kanske ska ta en sån här grej som man grappling hook igen då. Vi får se. Åh! Jag fick fan min träff. Fuck, fuck, fuck. Oj, oj, oj. Han var där.
kommer de. Fan. Men jag skulle ducka där. Vi får se. Men det är jävligt kul. Alltså fy fan. Jag bara njuter när jag spelar det här. Njuter som fasen. Alltså hopp, jag har ingen aning hur ljudet hörs, men det är säkert skitbra. Fan. Alltså jag är level 5 nu. Jag spelar lite och kollar igenom hur det är med alla saker. Det hoppar vi. Wow, wow, wow. Åh, oh, skillat, skillat, skillat. Åh. Oh. Nej, jag vet inte vi har din friend Jokern, för jag är din, jag är Joker själv. Alltså jag är Batman nu. Älskar spelet. Så det är kul. Jag är inte inne i det ibland så. Vad tar jag vägen nu då? Det var på dörren här. Eller? Camper, camper, vi har en camper här. Vad ska han göra? Camper, camper. Wow, wow, wow. Helt inne i hela spelet där ännu. Men det är kul. Alltså, det är kul att det funkar nu i alla fall med nätverket och allting. Jag är inte mitt, jag har ingen aning om det nätverket eller någon annan. Det med hoppen, vi får se om jag byter. Känns att det är någon som skjuter mig hela tiden. Därför jag hoppar undan hela tiden. Tar vi en. Next time I'll leave. Kom det där då. Fan. Funny bunny. Oj, det är snart att sluta här gameplayt, men det var i alla fall kul att köra igen. Det som jag kör lite själv för att komma in i den. Om annars ska det vara så kanoners. Fan. Hmm. Det är snart slut där gameplayt, men annars ska det vara så kanoners, för jag tror att ljudet där är lite bättre. Jävlar. Alltså då fuskar jag. Jag får skriva jävla tiden. Det gillar inte jag. Men alltså jag tycker det här. Alltså om ni vill spela med mig i helgen. Eller inte helgen, men inte helgen går det inte. Men i veckan. Nu som är nu. Det var måndag, sista, onsdag, torsdag. Men ja, vi vann såklart. Det var 6. Såg ni nu att jag kom fram till. Och jag fick inte vara med i listan. Men
Ja, det var lite kort, lite mindre kort gameplay då. Nu fick jag lite grejer, tror jag. Vi kan kolla igenom lite innan vi snabbt. Jag fick något. Jag säger, jag fick en gurka. Jag fick en symbol. Jag fick några kommentarer. Body unlock. Body unlock. Det kan vi kolla lite snabbt på. Ja. Back. Body. Nej. Maskot. Men ja, skitsamma. Men ni ska ha det så gött, så ses vi. Hej!